Ja, jag heter alltså Nils Fjelkegård, jag är jurist på E-legitimationsnämnden och ja, Staffan bad mig prata lite om tillitsramverk för svensk e-legitimation. Och jag kan väl säga att jag kommer kanske göra lite besviken om ni förväntar er en exakt presentation av det kommande tillitsramverket för svensk e-legitimation, utan jag tänkte istället spendera några minuter till att prata lite vad vi har gjort hittills på det här området, lyfta några viktiga frågor ur vårt perspektiv för arbetet framåt och sen så ger en lite information kring vad vi har för kommande aktiviteter på det här området kopplat till just tillitsramverk. Bakgrunden, som ni vet, till svensk e-legitimation, det härstammar ju från ett antal utredningar bak i tiden, men mest ifrån den här utredningen om e-legitimationsnämnden och svensk e-legitimation som presenterades. Nu ska vi se så jag inte säger fel, för 2 år sedan blir det till och med nu, 2010, slutet 2010. Och i den här utredningen så berörde man ju även frågan om tillitsramverk för svensk e-legitimation. Och jag tänkte bara återberätta vad som sades i utredningen kopplat till tillitsramverk. Och här sa man ju klart och tydligt att tillitsramverket är en central del av det regelverk som ska finnas för svensk e-legitimation. Man pekade också på att det är väldigt viktigt att det här tillitsramverket tar sin utgångspunkt i internationell standard. Och här förde man ett resonemang kring både ISO, eller den kommande ISO-standarden som var på gång redan då, Kantara, som vi har hört Leif berätta om, NIST, som vi hörde Fredrik berätta om i början, och även STORK, som vi inte har hört någonting om här idag, men jag tror Arvid kommer komma in på det lite senare i eftermiddag också. Och som vi har hört tidigare, de är ganska lika i den här uppbyggnaden av olika tillitsnivåer och strukturer och krav som ställs på utfärdandet av e-legitimationer. Vad man också lyfter fram var att det är dock väldigt, även om man baserar det här på internationella standarder, så är det väldigt viktigt att den här internationella standarden medger den flexibilitet som krävs för våra specifika svenska förhållanden. Man sa även från utredningens sida att man bedömde att svensk e-legitimation skulle baseras på en tillitsnivå och den tillitsnivån skulle motsvara då, alltså LOA 3 enligt de här internationella ramverken. Man presenterade även i utredningen ett första utkast till tillitsramverk. Jag vet inte hur många av er som är väl insatta i utredningsförslag. Hand upp, ni som känner att ni har koll på. Ja, det är en del i alla fall. Vi har jobbat en del sedan utredningsförslag. Mycket fortfarande sig likt vad gäller tillitsramverk och vår syn på tillitsramverk. Men jag tänkte lyfta upp några saker där vi har jobbat vidare med de här frågorna från nämndens sida. Och ni som har sett presentationer från oss tidigare vet att det sedan utredningen har tillkommit någonting som vi kallar basstruktur. Och det här är ett sätt att möta de remissinstansernas synpunkter på att nämnden bör ta ett större ansvar såväl för offentlig som privat sektor. Och ett sätt att göra det här är att etablera en gemensam räls, kan vi säga. En grundstomme, en basstruktur där vi lyfter in den här gemensamma massan av regler och funktioner som ska gälla för såväl offentliga som privata federationer. Och i den här basstrukturen som vi nu ser framför oss, som då gäller som en grundplatta för såväl offentlig som privat sektor, så är fortfarande tillitsramverket en väldigt central del av den här basstrukturen. Vad som mer har tillkommit sedan utredningen, det är att vi ser framför oss att nämnden kommer att ta ett större ansvar för kontrollen av så att säga, kravuppfyllnad gentemot det här tillitsramverket för såväl offentlig som privat sektor. Och tanken är att göra det här genom att knyta utfärda av e-legitimation till basstrukturen genom att de tecknar avtal med nämnden. Och för att få teckna avtal med nämnden krävs det att man uppfyller de krav som ställs i tillitsramverket och övrigt regelverk i basstrukturen kopplat till svensk e-legitimation. Jag kan säga också att det här avtalet är också tänkt att om man så att säga, uppfyller de krav som ställs i basstrukturen så ska utfärdarna av e-legitimation också få använda någon form av kvalitetsstämpel som säger att vi är konforma med det regelverk som har ställts upp i basstrukturen. Men den här kravuppfyllnaden som man behöver bevisa på som e-legitimationsutfärdare för att få teckna avtal med nämnden, den kan ju givetvis också
visas på genom att peka på exempelvis en certifiering. Och jag kommer komma tillbaka till vilka frågor som kan väckas i samband med den typen av certifiering. Men det här är ungefär utgångspunkten för vad vi står i dagsläget. Och som sagt, Tillitsverket är fortfarande en väldigt central del. Tanken att nämnden tar ett lite större ansvar för kontrollen gentemot det här Tillitsverket. Några viktiga frågor som vi har att förhålla oss till i vårt fortsatta arbete kopplat till det här nationella tillitsramverket. Det är ju framförallt då hur vi ska förhålla oss till de här olika typerna av internationella standarder och initiativ som finns som vi har hört presentationer tidigare här idag. Vi är ju alla rörande överens om att det behövs någon form av nationell profil eller nationell tillitsramverk, men då är då frågan vad ska det här baseras på? Och det finns ju mycket att hämta i de här internationella tillitsramverken, men det finns också vissa risker förknippade med det här. Och en sån här farhåga som man skulle kunna ha är att det inte är tillräckligt flexibelt och så att säga på rätt nivå för att motsvara de här svenska förhållanden som vi har. En ambition från regeringens sida har ju varit att vi ska kunna bygga vidare på den arkitektur som redan finns, den infrastruktur som redan finns etablerad i samhället idag, kopplat till elektrifikationer och de elektrifikationsutfärder som finns på gällande ramavtal som har utvecklat en infrastruktur i Sverige. Och då är det viktigt också att vi inte här kommer med ett tillitsramverk som helt kastar omkull deras existerande rutiner och processer för utfärden av elektrifikationer. För det kan ju också riskera att bli väldigt kostnadsdrivande för de här elektrifikationsutfärderna. Sen en annan viktig fråga tycker jag är att fundera kring hur pass viktigt det är att vi är konforma med exempelvis Kantara ur ett internationellt perspektiv. För den här europeiska och internationella interoperabiliteten och möjligheten att använda en svensk e-legitimation utomlands. Vad är det mest centralt att vi är konforma med? Det är också en sån här viktig fråga som vi behöver förhålla oss till. Och sen vet vi som Leif var inne på också att exempelvis Kantara innehåller ju mycket mer delar än bara de här kraven på själva utförandet av e-legitimationer. Vi har ju också delar kopplat till hur man ska agera som federationsoperatör och en möjlighet att, så att säga, certifiera sig som federationsoperatör också. Och det är också sådana delar som man kan titta på om det finns någonting att hämta ytterligare för svensk del i de här internationella initiativen. Några andra viktiga frågor som vi har att förhålla oss till, det är ju också det här som jag var inne på tidigare. Hur ska vi kontrollera att våra utfärda e-legitimationer uppfyller de krav som ställs i tillitsramverken? Och här finns det ju exempelvis då i Kantara så ser man framför sig ett akkrediterings- och certifieringssystem där vi har ett antal akkrediterade revisorer som har möjlighet att utföra någon typ av revision då kopplat till den här Kantara-ramverket och sätta en certificate of conformity eller en stämpel på utfärda e-legitimation att de uppfyller de krav som ställs för en specifik tillitsnivå. Och det här är ett väldigt bra system som finns på plats redan i dagsläget. Men här bör man också fundera på ett par frågor kopplat till den här typen av ordning med certifiering. För det första finns det väl en farhåga att den här typen av krav på certifiering kan bli ganska kostnadsdrivande för en i dagsläget ganska liten marknad som vi har att röra oss med för svensk del vad gäller utfärdandet av e-legitimationer. Om en årlig revision av en LOA 3 går på 500 000, 1 miljon, så förstår ni själva att det är ganska tungt för en liten ny e-legitimationsutfärdare som vill ta sig in och börja etablera sig på marknaden och ge ut e-legitimationer. Så på andra sidan kan man ju då fundera på vilken roll e-legitimationsnämnden bör ta i det här sammanhanget för att kontrollera den här kravuppfyllnaden kopplat till en specifik tillitsnivå. Och där kanske det inte heller helt lämpligt att nämnden ska ta på sig rollen att gå in och kontrollera rutiner och processer hos en enskild e-legitimationsutfärdare. Så det är också en viktig avvägningsfråga. Sen bör man väl också ta upp att det här behovet av en löpande, mer kanske incidentorienterad uppföljning, det täcks inte heller av certifiering som kanske mer på årlig basis, utan där behöver det också finnas en möjlighet för nämnden att gå in mer riktat baserat på exempelvis hot som har upptäckts eller rutiner som har brustit. Så det där är några frågor vi har att förhålla oss till. Jag ska bara säga någon minut om vad som händer nu på vårt område vad gäller tillitsramverk. Och jag får väl rita om mina bilder lite här nu vad gäller det här kopplat till vilka tillitsnivåer som svensk e-legitimation ska omfatta. Som vi sa tidigare så utredningen såg framför sig att LOA 3 skulle vara det som gäller för svensk e-legitimation.
Vi har väl fått indikationer på från flera håll att det finns ett behov av även andra nivåer för svensk elektivation. De behoven har väl hittills pekat mest på att det finns ett behov av LOA 2. Nu var det ju en hel del förespråkare för LOA 4 också här i rummet, så vi får väl ta fundera en vända till på det också. Det var väl mycket representanter från privat sektor här, så det kanske är något särskilt behov som vi har missat att fånga där. Men här kommer i alla fall nämnden fatta, eller ambitionen att fatta, någon typ av beslut kring vilka tillitsnivåer som ska omfattas av svenska elektivationer under kvartal 2 här 2012. Sen har vi ett fortsatt arbete med tillitsramverket som pågår. Där har vi, eller kommer vi inom kort att påbörja just en sån här mappning som Leif var inne på av vårt nuvarande tillitsramverk som det ser ut i regelverket gentemot Kantara och ISO, för att se hur pass väl de överensstämmer med de här internationella regelverken. Vi håller också på att utreda frågan om det här eventuella kravet på akkreditering, certifiering, och då är det framförallt de här kostnadsaspekterna som är viktiga i den frågan. Och sen har vi ett löpande arbete med regelverket som helhet, och där är vår ambition från nämndens sida att ha en version 1.0 klar under slutet av kvartal 3 2012. Och där är tanken att sätta ner foten och säga att men det här är den massa som vi ser framför oss, och sen så ge lite ökad möjlighet för implementerare både på utfärdarsidan och på myndighetssidan och privat sektor att ta till sig den här materien och försöka få en bättre insyn och inblick i exakt vilka regler som ska gälla. Det här löpande arbetet bedrivs också med hjälp av en juridisk expertgrupp som vi har tillsatt, det kan jag också nämna, med representanter från olika delar. Och sen har vi även förhoppningen att gå ut med lite bredare remiss av det här framåt när vi börjar närma oss ett mer färdigt materie. Så det var ungefär det jag hade tänkt att säga. Klockan är 10.30, så att det passar väl bra. Ja, jättebra. Men då har vi fått den inputen också. Vi tänkte att direkt efter kaffet tar vi och summerar upp detta om tillitsramverk innan vi går vidare med användarfall från Finland. Så tack så mycket.